Så jag är hemma hos Amira. Och nästa vecka så skickas de tillbaka till Afghanistan. Va? På riktigt? Men hon sa ju att hennes pappa blir död om de får tillbaka dit. Myndigheten tycker att det inte är så hemskt om de flyttar till en annan del av landet. Hur kan de veta det? Men vi vill ju att det ska stanna. Och Saras pastor har ju ordnat så att hela familjen får kyrkoasyl. Vad är det? De får bo i kyrkan och polisen får inte ta den bort därifrån. Men de har inga rättigheter och inga pengar. Och Amir får inte gå i skolan och ingen i familjen får jobba. Så vi ska försöka hjälpa dem med det också. Men vi har ju massor av pengar från konserten. Ja, och de pengarna ska ju gå till välgörande ändamål. Så de pengarna kan vi ge till Amiras familj. Och vi har inte ännu bokat min flygbiljett. Och nu är det vettigare att Amira får stanna än att jag åker till Indien. Va? Nej, vi måste ju använda projektets pengar på vänskolan i Indien. Sen när har du börjat bry dig om vänskolan? Kanske sen han och Bella bokar en flygbiljett till Indien. Va? Ni har bokat flygbiljetter och dejt i Indien? Men jag kan ju hindi och Bella sa... Alltså, Jeppe, på riktigt. Ja, vad är egentligen viktigare? Låtsas rädda världen eller försöka rädda sin kompis? Det viktigaste är väl att han får få till södern gratis. Hej. Hej. Alltså, vad är det mellan de där två? Har inte du hört? Du vet att jag har fotot på Amanda och Albin på Instagram. Så Amanda tror att det är Elle som har tagit fotot och lagt ut det på skvallerkonto. Alltså, kolla. Här är Naomis hus. Och här var Amanda och Albin. Men de måste fotot ha varit tagit därifrån. Men Naomi sa att Elle gick ut efter Amanda och så upprörd ut när hon kom tillbaka. Sa Naomi det? Ja. Men Naomi gick ju ut efter Amanda. Va? Ja, kolla, först gick Amanda ut. Sen gick Naomi ut. Och efter Naomi gick Ellen ut. Men vem kom först tillbaka då? Ellen. Så om Naomi gick ut efter Amanda, så då måste liksom Ellen ha gått förbi Naomi för att ta foto från den här vinkeln. Ja, exakt. Och Naomi kan inte veta om Ellen så upprörd eller inte ut när hon kom in, för hon kom ju in efter Ellen. Nå, är friden återställd mellan dig och Aron? Nå ja, men han har inte hört av sig på länge. Jag vet inte vad han håller på med. Kanske han blev trött och du håller på att springa ut med massa andra. Va? Nej. Visst var det du som hackade in på Bellas dator för att kolla biologiprovet? Men alltså, villo med en berlinemunk och jag tittar inte på provet. Nej, men jag vet, du får 10 oberoende. Men du kan hacka och sånt där. Så du kan ta reda på vems Instagram-konto det här är och ta reda på vems telefon det här fotot är tagen ifrån. Nå ja, men du ska hjälpa om du ser vem det är. Jag tror det åtminstone. Hej. Hej. Naomi. Eller Ellen. Men jag tror Naomi. Okej. Okay. Sorry, Juha. Jag kom. Jeppe. Tar du en kam att låna? Tack. Vad gjorde du och Amanda riktigt på festen? Ingenting, faktiskt. Ingenting. Jag var bara lite dum i huvudet. Och hur går det med Amanda just nu då? Ja, hon är väl kysst. Va? Kysst? Nej, alltså, kysst. S-H-Y-S-S-T. Du menar väl S-C-H-Y-S-S-T? Sätta.
Ja. Jag har tänkt förlåta dig. Jaha. Faktiskt är jag inte så långsint. Jaha. Så vi är ihop. Okej. Vi ses sen. Men hej Alina, jag har hört massor om dig. Kom in bara. Hej. Aron är så duktig på det här spelet, jag har ingen chans. Var det så också när ni var ihop att du inte hade någon chans? Ja, Aron är så duktig på pokerface. Vet jag alltså vad han tänker? Nå, det har också Janina. Man tror att hon har allt klart för sig, men sen märker man att hon har gått hit och dit på spelplanen och vet inte vilket spel hon spelar. Åh, ni har så djupa samtal att jag inte riktigt hänger med. Ja, men nu måste jag nog gå. Va? Redan? Vill du inte vara med på Gimble? Vi ska spela det sen. Nej, tack. Så nu säger Jeppe att vi är ihop igen. Men är inte du ihop med Albin? Nå, Jeppe är ju slut med mig. Vem är du med nu då? Jag vet inte, vad ska jag göra? Vem gillar du mest? Jag vet inte. Du har ju känt Jeppe hela livet. Han känner mig bäst. Men Albin då? Han är snäll och omtänksam. Han förstår mig. Ni klickar. Men imorgon på morgonen, så vem tänker du först på? Vi får se. Hörrni, jag måste fara nu. Okej, hej då. Hej Amanda förresten. Jag tror jag är ganska säker på att det inte är Ellen som har lagt ut foto på Instagram. Men du måste vara Ellen. Jag är ganska säker på att du har fel. Vem är det då? Jag säger sen. Hur mår din familj? Det mår bra. Var är de? Vi fick en lägenhet bakom kyrkan. Mamma ligger i sängen typ hela tiden och min storsyster kan inte äta. Du sa ju att ni mår bra. De lever i alla fall. Pastor sa att ni får bo här ett tag. Så ska han se om det finns någonting han kan göra. Vi ska försöka stoppa utvisningen. Alltså herregud, jag skrattar så då alltså Agnes fick reda på att Jeppe ska få till Indien istället för henne. Ja, du. Hej. Oh my god. Hej. Var har du varit? Hemma. Ja, men på riktigt. Bella, hon tror på riktigt att Jeppe bryr sig om hela världen. Men det enda han gör är att klaga på andra och han gör inte någonting själv. Ja, och på grund av honom så får inte Agnes åka till Indien. Men det enda de bryr sig om nu är att Amira ska få tillbaka till Afghanistan. Va? Har inte du hört? Hela familjen ska bli utvisad nästa vecka tror jag den. Alltså, tar du med det? Det kan ju inte gå till på det här sättet. Det här är inte rätt. Vi kan inte sitta här och chilla. Och Amiras familj blir bara skickade till döden. Vi måste få hela stan att demonstrera. Okej, ta det lugnt.